Tja, Marcus Nyman, och välkomna till ett nytt 91-avsnitt. Sist så var Marcus i ledningen av skattjakten, men han fastnar hårt på en ledtråd som Toffe borde kunna. Så Marcus bestämmer sig för att följa efter honom, men lyckas inte då han blir lurad av Toffe. Strax därefter hittar Toffe stället och kommer först i ledningen. Men det varar inte länge eftersom Marcus snabbt tar ikapp med den ledtråden som kommer nu. Hej! Hej Marcus! Yay! Nej Adam, det är... Härligt, okej. Okay. Oj, oj, oj! Här är stället där Smurre skapat sin förmögenhet, där nästa ledtråd ligger, där jag skapar min. Nu står det, du har kommit till slutet. Nej! Åh, oh, dude, hur ska jag veta det här, Adam? All right, oh, okej, okay, jag vet faktiskt vägen nu i Nether också. Jag var tvungen att bara tänka efter lite. Ja just det, det är ju den vägen va? Ja det, ja, det är den vägen. Hur hittar man nu härifrån? Patetisk portal alltså. Då ligger Marcus först igen. Alltså jag lovar att det kommer någon maxbox här strax och bara... ja. Kommer han skurta om alla? Jag hoppas någon har kommit in i hans rum och bara du måste gå och lägga nu maxbox. Det är dags att sova. Åh, oh, här är maxbox. Åh nej, han där! Ja. Åh oh, crap, då ligger jag bara pyttelite före. Men han vet nog dock inte det stället. Men ja, nu kommer jag lämna stället här för att tre har hittat hit och Toffe är seg. Nej, jag fattar ju inte riktigt. Jag hittar ju inte vart fan jag ska. Du har rätt person. Du ska till hans ställe. Ja, och det är ju liksom, vart är hans ställe? Okej, jag tror jag måste skriva till honom här för att det här är för stort ställe att söka igen. Hur långt är det kvar av skattjakt? Inte så långt. Det är väldigt lite kvar. Skulle så gärna vilja köra lite golf innan du lägger in. Ja men fan det kan vi göra. Ska bara vinna en skatt först. Jävla maxbox. Jag gillar att det är mer personer nu som är på sista ledtråden. Eller näst sista. Fan jävla maxbox alltså. Nej det gjorde jag fel igen. Oh, nu flög jag till 1400 plus. Jag skulle till 1400 minus. Ja, jag tror inte 14 000 ska du vara glad för. Ja, det ska vara riktigt, riktigt det glad för. Det hade han kunnat göra. För fan, alla möts här nu. Ja, som jag sa så är den väldigt bra utmarkerad kista. Jag har två gäst efter mig här. Den alltså... kan inte vara bra utmarkerad om vi inte ser den. Ni är bara blinda. Jag gillar att ni går som en klunga liksom. Alla samtidigt. Jo, men jag tror men vi båda tänker lite så. Ja, exakt. Hittar en av oss så kan man hitta. Det är som så här orienteringen i skolan när man ska gå en och en och alla går i klunga. Mm-hmm. Och sen delar man upp sig i slutet. Det är ju som att vi hjälps åt nu, räknas detta som teamwork. Nej. Åh, äntligen. Smurres jäkla ställe. Found it. Ja, är du där nu bara? Ja. Jag bara, då bara. Han har flugit fel fyra gånger. Vad fan gör du? Alltså det är såhär, jag älskar ju min första ledtråd. Bara säger, gör inte fel som Toffe. Men här är Toffes största misstag på dig. Det är alltså kul, gör inte fel som Toffe. Och sitter han här och gör as mycket fel. Ja. Nej, jag är väl den enda som inte ligger först som faktiskt har gjort det här legit, eller? Aj. Va? Marcus har gjort legit och Lindom har varit legit. Va? Jag har gjort det lite. Jag ligger inte först. Då. Va? Jo. Det jag säger, jag är den enda som inte ligger först som har gjort det här legit. Va? Men Nickeloppan är ju också inte först och har gjort nej, det legit. Nej, jag ligger ju sist och... alltså, du har ingenting. Vad fan snackar du om, Tove? Gå och lägger. Kan jag få flyga, eller? Ja. Du nej. Borde gå och lägga dig. Ja, det kanske är lika bra. Found it. Va? Varför säger du att du hittar den? Va? Har vi minnar? Du har tagit ett smyg. Och för att ingen annan ska veta vart jag tog vägen tänker jag bara gräva mig rakt upp. Väl där nere ni nu ser sten, dirt och gravel borta är, men vart det försvunnit igen förutom jag vet, men där stenen är finns också skatten, så leta noga under den stora hatten. Ja Toffe, nu har jag köpt dig väldigt mycket tid. Ja, men nu är de på väg. Hej. Hej. Hej då Marcus. Hej då. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra.
Marcus. Oh! Oh. Fan vad dum jag är. Tror att ni skrev det i chatten. Jag hade aldrig märkt det. Åh, oh, Marcus. Den var fan riskabel. Jag hoppas verkligen någon kommer och vinner. Här kommer linblommor. Oj, vänta. Jag lämnar. Jag tog med det i boken. Fan, jag kommer faktiskt ihåg vad det var. Chatt, kommer ni ihåg vad det var eller? Fan, det var väl inte ens här jag var. Just det. Ja, nej, det är exakt så. Okej. Okay. Ja, jo, jag har en... Jag har en aning i så fall. Det här är det roligaste jag varit med om. Jag har två personer komma fram till mig och sen sticker de igen. Jag är på väg tillbaka. Oh shit, det här är nära. Är det Maxbox eller Lin som flyger där uppe? Det är Maxbox, eller jag ser Maxbox. Okej, okay, ja. Jag kollar ju på ditt perspektiv också. Ah. Så jag bara... Kommer det vara en trevägs... Men jag kommer inte hinna flyga dit, så att... Ja. Och där var du. Hej! Hej! Hej, jag måste igenom här. Alltså... Okej, så. Då ska jag flyga. Det är sent att vara här. Jag har typ 4 minuter på mig. Aj, jag håller på att... Aj, vi är allskjuten. Nej, vi är attackerade av en spindel. Är du säker på att du inte har kollat överallt i vattnet? Alltså, jag tror att jag fortfarande letar på fel ställe. Jag hittar den! Nej! Jag hittar Marcus, den! Marcus hittar den. Sista, nej, den var smart. Hittar du bättre sista ledtråden eller? Jag hittar skattjäveln. Vad var det? Nej. Oh. Ja, har du. Och nu är de andra två här utanför. Vilken jävel för... Men Marcus, det bästa som existerar. Såg du vart du grävde in eller? Nej. När du kom in här nere. Nej. Du är seriös. Vad jag precis såg här. Åh. Jag bara. Jävla. För att jag kollade upp i taket, men jag tänkte inte på att det var platt där. Jag bara, ah shit, ja, men då måste vara ner, så jag drog ner istället och så bara. Åh, för fan. Det var fan läskigt när jag såg Maxbox flyga framför mig. För min första tanke var ju direkt bara upp i toppen. Mm. Och sen när det inte var där, då gick jag ner så att det skulle gått upp. Ja. Men ja, Marcus vann och fick skatten. Oh. Nej. Ja, nu är det 2-0 då. Challenge ja. Mig liksom. Och så alltså, här kommer ju faktiskt, jag vet inte vem av Max eller Lindblomme som kom tvåa. Men de var ju båda bättre än Toffe. Ja, nej. Båda var bättre än Toffe. Så slår Max faktiskt. Åh, nej, jag måste landa. 60 sekunder till omstart också. Ja, jag har landat nu mitt ute i ingenstans. 60 sekunder till omstart. Ja. Men det bästa var att både Lindrum och du, Marcus, gick in i pyramiden och sen stack iväg. när jag var på väg därifrån, då skrev chatten bara, det kanske är liksom, det är kanske i pyramiden typ. Och då blev jag så här bara, det kan nog vara det, men det kändes liksom, det kändes inte fel typ eller så här. När jag drog därifrån så tänkte jag så här, det kanske, jag tror nog inte det är där liksom. Och sen skrev chatten så fan. Och sen sa du bara, båda åkte därifrån. Och jag bara, shit, vänd. Då var det direkt vänd. Och så såg jag Maxbox flyga framför mig typ hela vägen dit. Och jag bara, shit, jag måste slösa raketer och detta. Så jag tog raketer hela tiden för att ha ständig boost hela tiden. Och chatten skrev så här liksom bara, de bara skynda dig, boosta mer, bara. Hela chatten var helt inne i det liksom. Och det är så ja, det är så underbart. Alltså det var så roligt att se på. Vet du hur mycket det är eller?
Det är en halv stack diamantblock, random mängd diamantår och lite andra godsaker. Oh, härligt. Ja, men tack så mycket, fan. Det var en jävligt spännande match dock. Ja. Nu är vi inne en dag senare. Nu ska jag äntligen ta och hämta skatten. Vi har Smurre med oss i samtalet. Ja. Hej. Hej. Hur mycket tror du jag får av detta? En halv stack block kanske. Jag tror han sa det till mig, en halv stack diamant. Ja, jag vet, det var därför jag gissade på det. Och det ligger ju fan en kölkebox här nu. Undrar. Kanske ingår. Ja, det måste du göra. Jag kan inte bara lägga en kölkebox mitt i skatten och inte låta den ingå. Men undrar vad det är i. Det är typ emeralds och allting här. Det är ingenting i den. Den var tom. Han kanske glömde den där. Ja, i så fall är den min nu. Jag tror nog inte han glömde den. Men det låg först som att där det låg liksom i mitt av rummet, som att han la alla grejer, alla de här vinsterna i den lådan och sen lämna kvar den här byggdimmen. Nej, det finns en t-shirt också här. Men om det finns någonting i den. Spännande. Ingenting. Inte ett piss. Men det är ju för kölkeboxes gratis i alla fall. De kostar typ, vad är det, 16 diamanter eller något? Jag börjar upptäcka att kölkeboxes finns det så mycket av på, eller i, på servern nu. Mm. Att de borde inte vara så dyra där. Jag tror att de måste nästan gå ner i pris. Eller ja, det beror på ifall folk köper, men sist jag såg så har väl inte köpt, eller folk köpt så mycket, eller? Folk köper nog inte jättemycket, men alltså jag tänker ändå så här, det kommer, alltså du vet, när det börjar ta slut, alltså sure, vi kommer alltid kunna flyga ut och hämta mer, men det kommer behöva flygas längre och längre och längre. Mm. Ja, när ska vi bygga våran isväg då, med maskiner? Det hade varit nice. Det är faktiskt en grej jag är ganska sugen på. Kan vi inte göra det? Ja, inte direkt nu, för det kommer ta tid. Vad fan? Har du en sugarcane farm här nu som är automatisk? Mm. Det är inte helt automatiskt, men... Men då, ja, du måste starta maskinen bara. Jag startar maskinen. Jag har inte byggt klart railen som går under, men det är på väg. Ah, okej. Okay. Så den ska bli automatisk. Den ska bli. Men Marcus, jag har ett jobb till dig. Har du? Ja. Vad fan har du för jobb? Jag behöver ha en mekanisk dörr. Åh! Oh, du menar det jobbet du sa tidigare men försökte säga igen för att tittarna skulle förstå? Ja, exakt. Jag försökte play it cool och liksom ease into it, men du bara... Fan, folk brukar inte göra det. Jag är inte van med att folk försöker isa in till det. Men ja, jo, exakt. Det är en sak som jag definitivt inte pratade om tidigare och som jag hade tänkt att kanske testa göra, för att du hade planerat att kanske bygga om din dörr lite grann. Fungerar jag? Åh, Adam inne. Ja. Är du... eller... Har du gjort en... skattjakt än, eller? Instantly. Varför har jag inte gjort en ny skattjakt? Ja, han har det. Ja, gött. Då startar vi om 20 min. Fan vad gött, han har gjort den till. Content! Gött. Content! Det var askul den här skatten. Du var inte med i början, va? Nej. Men det var asmycket så här, folk följde efter varandra för att vi trodde att folk visste. Jag smög mig på typ Toffe och grejer. Jag visste att han visste någonting så jag inte visste. Ja. Maxbox följde efter oss alla, typ åkte i samma båt och allting. Det är så kul. Åh, oh, just det, fan, jag skulle inte in i hoppen. Det var ju dörren som var min business. Alltså, jo, det hade i och för sig varit sjukt bra med en sån här dubbelpistondörr. Alltså så här, att den är... Vad heter det? Att det? För då kommer inte monster in. Då fastnar de liksom. Mm. Men då gör de väl inte på en sån här dörr, eller? Mm, hade du bytt järndörrar, eller var det samma sak?
Men ja, var har vi plats? Vi har... Ja, vi har ju ingen plats nu. Så man måste lägga ett block här för att ens kunna ha någonting. Alltså en piston överhuvudtaget. Men där hade du ju gått att lägga ett block där. Alltså det går ju att lägga liksom. Det handlar ju... Alltså, det här är svårt när det ska se bra ut samtidigt som det ska... Ja, jag vill säga. Folk kanske inte bryr sig så mycket. Det kanske bara jag som gör. Jävligt hårt alltså så att... Vet du vad? Jag tror vi får scrappa den här idén innan vi ens har gått in på den. Alltså, där uppe kommer... behöver du dock inte ha alls. Och inte nog med det, vi har ju dubbeldörrar. Det är ju riktigt jävla svårt att få dubbeldörrar att bli. Så det måste ju i så fall bytas ut till en dörr nästan. Ja, jag vill nog bara byta ut till en dörr tror jag. Men alltså vi borde bygga av den här delen på realmen. Fast det går inte att ha en dörr. Ja, i mitten. Det går ju om du har pistondörr. Vi får köra en tre pistondörr va? För det är plats. Tre. Du kommer att bära en sån här bankvalvsdörr du vet in. Och så kommer folk behöva ställa sig på platta och stå där en minut för att dörren ska öppnas. Ja, alltså jag vet inte. Det kanske bara är värt att ha såna dörrar. Alltså. Vi måste ha den här delen så att det ser bra ut. Ja, nej, alltså vet du vad, det går inte att ha såna. Vi får bara skita i. Jag tror att just pistondörrar är nog lite otympligt, men däremot man hade fortfarande kunnat alltså göra dörrdelen snyggare. Bara. Jaså? Ja, men det är det jag försökte göra bara om jag hyr in dig som lite konsult här. Du, det här tyckte jag såg riktigt bra ut. Vänta, jag kommer alldeles strax. Ta det lugnt, Marcus. Ja, okej, jag fattar. Kom hit nu! Annars så tänker jag springa ifrån. Den kastade dina 3D-mantel och fick sånt dricks också i vattnet. Ja, men det ser bra ut. Du ser att det går liksom det hela lite, vägen in. Det känns inte lite... Alltså det är det här jag tyckte varit lite jobbigt. Det har känts trångt att gå in liksom. Ja, jo men exakt. Så nu känns det liksom rymligt för att du har glas över. Och att den här följer med hela vägen tyckte jag bara gav en värsta bra touch också. Ingången är bara större nu. Liksom. Fast egentligen är exakt samma dörrar som var innan. Men den är ju praktiskt sagt inte större. Men... Nej, men jag fattar. Sen har jag faktiskt en konsultering till. Ja, tre där man till. Vill ha en konsult session? Nej, det här är fortfarande samma session. Ja, för fan. Ja, det betalar för en timme. Så. Jag har ganska mycket dead space här. Som du ser, jag har rensat upp här. Jag vet inte vad jag ska ha här. Alltså, för att jag tyckte att... Först och främst, alltså, banken var jättebra. Men det finns en liksom där. Alltså, bokstavligen där. Jo, jag säger. Jag hade tyckt det skulle sett riktigt coolt ut. Ifall det fanns antingen två trappor på sidan här. Eller en trappa i mitten. Som gick upp till en yta som var så där hög. Som är du ens här? Vänta. Du sprang iväg bara. Sen gick den här höjden. Tänk att du har en trappa upp till den höjden. Och så är det liksom en liten, praktiskt taget en liten balkong där du kan kolla över där alla shoppar liksom. Att du har en liten så här, fika yta här typ. Ja, det hade varit coolt. Den här lampan, de här två lamporna försvinner ju dock då. Här har vi slutresultatet. Det är någonting som fattas på den här delen tycker jag. Någonting mer ska vara. Men jag vet inte om det är banners eller om det är liksom det, kanske facklor, kanske något ljus. Jag vet inte. Men det är lite klent den här. Och jag funderar också på om man hade kunnat ha det så här för att break off det lite grann. Ja, jag tror det är bättre. Ja, det där är nog fan bättre. Men vi har i alla fall lagt in massor fiskar här inne. Och vi har lagt in massor fiskar här inne. Eller du har lagt in massor fiskar här inne. Och köpt massor fiskar från Matilda. Och yes. Så hela undersidan är akvarium. Vi har en jukebox här uppe som tillför att spela musik, vilket den gör just nu. Och sen har vi lite matplatser här man kan sitta och käka och ha det kul med sina polare. Och så kan du också se ut över hela butiken genom det här glaset. Och även åt andra hållet, även om vi är här nere, och där fattas en matta bara. Men även åt det här hållet så kan vi se akvariumet i fönstret här, bara där inne. Och den här ytan här uppe ser helt okej ut. Det är nästan att du borde ha någonting på den här sidan här. Typ en till bankomat eller någonting, bara för att göra det symmetriskt. Ja, det hade ju kunnat varit bra att ha en till bankomat där. Du borde ha en till hylla här också faktiskt.
Men det ska vara en hylla här. Här ska ju, det var ju här vi byggde om. Det var ju här det var sån här armor stands inne. Det ska bli en hylla här och sen så kommer det nog hamna lite, vet inte, de här vattenhissarna med fiskar i kommer kanske försvinna och bli ersatta. Jag har inte sett att det är fiskar i. Fiskar överallt av att åka upp och ner. Ja, det är för att det måste vara rinnande vatten.